Här kommer andra biten av melodin i den lilla valsen av Chopin, som för övrigt är förkortad här. Men först börjar det precis som förut. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Men nu kommer någonting nytt. Tummen börjar på A, men så gör man en liten ny krummelur. Man gör faktiskt till och med så här. Och sen går man dit för att man ska till G. Man kan göra på olika sätt. Man kan börja med tummen. Eller börja med tvåan direkt. Lyfter. Spela hela den andra biten. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, paus. 1,